Jag tror inte att du var helt distans. Det är klart. Rätta tag. Jag var ett god så. Sista. Och pitcha då. Pitcha dig. Jag var... Du vill pitcha dig inte. Pitcha väta. Däckung om. Däckung om lassen. Det är frisk där jag kom fram. Und weiter arbeiten. Gut, gut. Ja, schön. Gut. Weiter. Gut. Und auf die Zwiegenäre. Halt dich dann. Gut, warten. Steppen. Fester. Schön, Club. Weiter. Elsa, bleib drinnen. Schau, dass sie in die Nähe kommt. Oben! Fester! Jetzt! Gut!